E, 2263 är eller Matematik för BC Vux, 5123. Ehm, Lös ekvationssystemet tar vi ehm, vad heter det då? En kvadrat där, undergrads funktion, undergradsfunktion, äh, ekvation. Och där också undergradsekvation, x gånger y, de, de är två. Ehm. Deras grad är också två. Så här vi kan vi kanske börja med att lösa lä, ut i. Så om vi dividerar med x där, dividerar med x, så har vi i är lika med eh, två dividerar med x. Och Sen substituerar vi den, så har vi x upphöjt till två addera med 2 dividerat med x i kvadrat är lika med 5. Så om jag kvadrerar den då, 4x adderar med 4 dividerat med x upp till 2 är lika med 5x är 5. Jag räknar för, för fort i min hjärna. Så om jag multiplicerar hela den här med x upp till 2, då får jag x uppe i del 4 är därmed 4 är lika med 5x uppe 2. E, Subtererar vi 5x uppe 2 till båda led så har vi negativ 5x uppe 2 där. Så har vi x uppe i 4 subtraerar 5x uppe 2. Är därmed 4. Jag kan se direkt nu att min x uppe till 2 blir det. Eller om jag tar T, e, kanske jag kan räkna först. Här e, t är T lika med X upphöjd del 2. Så här har jag T upphöjd del 2, blir det X upphöjd del 4. Så här har jag T upphöjd del 2, så drar jag 5T. Där är lika med 0. Förlåt. Det är lika med 0 också. Som jag ser nu som jag har berättat innan. Så har jag negativ 4 och negativ 1. Så får jag negativ 5. Så jag förväntar mig att mitt t är 4 och 1. Eh, jo, så tittar vi. Eh, PQ formel eller kvadratkomplettering. Där kvadratkomplettering. Så har vi t upphöjt till 2 minus 5t plus 4 Minus fyra är lika med negativ fyra. Den här är noll. Så det är t upphöjt till två. Så det är fem t. Adderar vi det med fem halv i kvadrat. Är lika med negativ fyra. Adderar vi det med fem halv i kvadrat. Så har vi t. Det är minus fem halv i parentes i kvadrat är lika med är negativ 4, 4 där. Så. Eh, 25 fjärdedelar. Om vi förlänger det med... Varför den där som vi skulle förlänga? Om vi förlänger 4 med 4, alltså med 4, 4 med 4 så har vi 10 minus 5 halv parentes i kvadrat är lika med 16 plus det blir 9 fjärdedelar. Tar vi rutan ur av båda så har vi, jag tar här uppe nu, t minus 5 halv är lika med positiv negativ 3 halv. Så att t, är, om vi adderar båda Led med 5,5. Så har vi 5,5 plus minus 3,5. Så att T1 är 8. Det är där att med 2 är 4. Som vi har sagt. Så T2 har vi. Vad blir det 2? Det blir ett. Som, som jag har berättat innan. Kan ni eh, att Det är mycket, mycket enklare. Så ser ni den här skulle ha fått t minus 4. t minus 1 är lika med 0. Träna på det så har ni redan ett eh, t där. Men vi skulle få också x, inte bara. Eh, vi skulle få också x. Här är vi. T är 4. Så har vi t är lika med. X upphöjt till två så har vi fyra är lika med. X upphöjt till 2 det, det vill säga X upphöjt till ett är lika med. Om vi tar rutan ur av båda så har vi X upphöjt till två. X upphöjt två är negativ 2 ja. Och sen om vi har t är ett så har vi X upphöjt 3 är 1 Xo4 som är negativ eh, 1. Jag skulle ringa in den så att ni, ni ser. Jag har inte räknat äh, när, när t är... Jag har inte räknat den här, men jag vet att ni kan redan det. Okej, okay, eh, det ska vi leta efter alla ino då. När eh, vi har fått alla x som vi har räknat där. Så här, 2 negativ 2, 1 och negativ 1. Eh, som sagt, jag hade x, den här hade jag i är lika med 2 dividerat med x. Så om x är 2 så har jag 1 där. Om x är negativ 2 så har jag negativ 1. Om x är 1 så har jag 2 och sen negativ, två där. Så svaret för A är de alla fyra då.